Vart är vi på väg nu? Kugganer! Vi är på väg till Gotland Ring. Vad händer där då? Barracing. Är du taggad? Jag är tvärtaggad, jag har aldrig kört på banan så att det ska bli jävligt kul. Hur kommer det vara tror du? Jag tror jag kommer vara långsam. Om man jämför med alla andra bilar. Så jag tror att det kommer vara, man kommer vara ovan och alltså bromsa. Det kommer ta tid när man börjar få lite, alltså kläm på det. Tyst! Jag pratar. Man kan få kläm på och bromsa så sent som möjligt så här, efter typ, inte, några varv. Hur känner du? Ja, men jag är taggad. Kommer det roligt tror jag. Det är lite go-kart fast med lite mer power. Så att, först. Ja, ja. Vi håller på att försöka boka färja. Vi har inte gjort det, så vi kommer inte hem. John börjar jobba på onsdag, så det är tvärbra. Men jag har semester, så jag klarar mig. Det är inte jag. Hard work. Pays off. Ja men du, vi hörs på banan då. Hörs. Ja, vi är framme nu då. Så här ser så jävla kul ut. Vad roligt för dig. Ja. Ja. Kalla limon är på banan. Okej, just nu så ska vi få lite bancheckning liksom. Nice. Öppna bagaget. Hello there. Men inte där på gruset utan den här på vita sträcket, så ni kan köra en sån bit på curbsen, inte mer. Och sen kör ni uppåt åt det hållet, ser ni hur det lutar åt det hållet sen innan. Men så fort ni kommer över krönet där så lutar det åt fel håll. Så att om ni tappar, om ni inte träffar platån där, ni kommer inte att ställa där uppe sen när ni kör upp där. Där är en platå, ni måste ta ganska aggressivt, ni måste vara minst på vita sträcket, ni kan vara till och med en liten bit på curbsen där uppe. Om ni inte är det, lutar det ut och då tappar ni greppet. Det är inte farligt, ni tappar bara tid mot klockan. Kanske får en understyrning, överstyrning. Visst, om man kommer helt fel och inte alls har rätt hastighet så kan man ju snurra. Men det är inte farligt, det är bara att det kommer lite långsamt och det kommer fel. Upp på krönet, håll tight till vänster. Här får ni kompression, ni kommer upp här. Med de här snabba bilarna som ni också kör, om ni kommer rätt hastighet så då gör ni lite vänster mot bromsning om ni har det. När ni kör, det här är ganska tight kurva, så man behöver inte göra så mycket trail braking. Trail braking är alltså ett modernt koncept där man bromsar lite mot tangeringspunkten. Men det viktiga är att man inte släpper bromsen så hastigt så här. Det blir katapulteffekt och bilen hasar framåt, vi tappar greppet. Vi binder fast med bromsen, flyttar framåt tyngdpunkten sen på tight i framåt. Vi glider från broms till gas så att det blir kontinuitet. Vi loadar bilen på den sidan så ska åka skidor. Tyngden på dalskidan. Men det är allt du vill kunna då, man vill. Jag får mer tyngdpunkter där och då har ni kvar den. Om ni då släpper bromsen så fortsätter bilen åt fel håll. Så att broms, gas,
Det ska inte vara någon gap, det finns ingen coasting. Så om jag går från gasen, väntar jag, börjar bromsa, utan från gas direkt till broms. Och sen mjukt och fint från broms till gas. Så det är inte någon on-off-knappar, utan det är mycket touch. Det är som att spela en perfekt stoppboll i tennis, att det ska backspinna och stanna. Det är jätteviktigt, det blir som en boll sinne. Det är inte en tillfällighet att Zlatan Ibrahimovic var snabbast av landslaget när han var här två gånger. Så han har bästa boll sinne. Och han lyssnar och vill lära sig. Så det är viktigt att man kör med bra touch. Så det är oerhört viktigt. Okej, nästa stopp gör vi nere i Eagle Corner. Där brukar vi ha några kungs- och havsörnar brukar titta på oss. Längst ner, det är mer en skolkurva. Där kommer att visa en sån sen tangeringspunkt och hur man kör in där. Så vi stannar där nästa gång. Alla behöver 10 bilar bakom rätt spår, alla andra kan komma lite närmare utanför om vi kan gå närmare med bilen. Ja, då måste vi komma närmare. Ja, vi följer bilen. Jag diggar att han jämför med tennis och stoppboll alltså. Då måste man vara bra på det. Då, ja det här, då, det här, jag tar lang på det här då i sådana fall alltså. Man har ju sina, du har haft några trombar också i dina dagar så att... Med tanke på att ha dragit trombar blir det ju banrekord på det här. Exakt. Bilen kanske inte tillåter det, men tekniken tillåter det. Kör vi. I'm all the way. I'm all the way. Det är så jävla kul. Du måste köra och du måste åka med mig också. Ja. Ja, det är så jävla varmt. Men får man stänga av fläktarna för att jag tror nästan att det bästa är om jag kör med dig innan jag hoppar ut på banan också så jag kan banan lite. Jag kommer typ bara upp i 160 på den här rakan. De där måste vi inte göra mycket mer. Ja, det tror jag. Ja, nu kör vi då. Ja, nu får du en otur.
läderbiten. Så kör du raken allt du har och sen så bromsa in och sen så tar du ett lugnt varv in hit. Ja. Och bara kolla och checka linjer. Nu bara lägg dig på typ 4 och bara cruisa, utan att försöka bromsa, utan bara ta alla idealspår. Så här ska du ligga här på kurven. Ja, det är fan, det här är rally alltså. Och här, bara, inte bromsa, utan bara snedda på våra kurven. Sådär. Fan vad det känns som att den skulle dra sladden. Ja. Ligga ytter här, ja. Och sen ska man bara med full jävla patte koka ner. Nej, här ligger jag typ på 4 tror jag. Och sen här går det upp brett, typ sådär ja. Och här börjar nypa, och sen så... Du bromsar inte nu va? Nej. Ja, bra. Och så ut sådär, ut på kurvan så ja. Och så håller du så här, och här håller du ganska mitten. För att du vill inte träffa kurvan där. Du vill träffa kurvan där. Ja. Sen här håller du typ mitten, typ här ligger det svinbra. Nej, nu går det in lite för tidigt. För att du ska träffa konan. Så, och där ska du också träffa kurvan, ska man försöka. Det är jättesvårt, men jag har försökt. Ofta, ja, men det är bara håll i dig spår. Håll i dig spår. Och sen du ska blinka av här framme. Så att... det är bara... Ja, men han ska också. Ja, det är bara börja blinka vänster nu. Så att du ska av till vänster. Så nu kan du växla ner till tvåan och bara motorbromsa hela vägen in och inte bromsa någonting. Woo! Hur kändes det? Det var roligt. Det var adrenalin. Det går snabbare än go-kart. Next level. Ja, fy fan. Det var roligt. Nice. Det handlar inte om bilen, det handlar om föraren, eller hur? Thank you.
Ja, jag kört bra. Sista dagen, all in. Vi hade ju jävligt kul igår. Känner mig sliten. Men fuck, det är värt det. Så är det. Tell me that you love me, even if it's fake.